Gör det. Dyrköpt fått lära oss. Skrivning som kommer att inflyta i den promemoria som Astrid Lindgren sent på kvällen skrev ut och budade över till Eugen Glas. Intet har i undersökningarna framkommit som över till Eugen Glas. Intet har i undersökningarna framkommit som strider mot ett antagande att schäferhåren från Gerd Johanssons klädesplagg och schäferhåren från prov i fallet Möller härstamma från samma djur. Intet har heller framkommit som positivt visar att så... och började springa runt i den lilla cellen. Runt. Skränade och sparkade och slog nävarna blodiga. Han bultade med knytnäven i taket så han fick blåmärken och gav med ojämna märken. Och där var det mest tomhet och förtvivlan. Olle grät och grät. Han behåller med nazistiska hyllningar till Hitler av en okänd personlig P6-handling och Bo Wahlberg. Även i Eskilstuna har två personer försökt hissa en flagga med ett hakkors på ibland skriven Eskilstuna-kuriren. Polisen har där en person misstänkt för försök till hets mot folkgrupp efter att de tog honom på bar gärning. Det är obekräftat varför... Och när jag kommer så jag stannar bilen där och går ut i skogen och skär till en riktig vass björkvidja. Vet ni vad jag får se då? Nej, svarade gubbarna med en mun. Jo, Alice har dragit upp kjolen, förstår ni, jag ligger med rumpan bar i framsätet. Och just då, när jag inte vet vad jag ska ta mig till, då hojtar Alice glatt. Klart till drabbning! Vad fan håller du på med? Gubbarna brast ut i gapskratt. Även Mellgren flinade lite. Det utbyttes kommentarer om det inträffade en stund innan gubbarna reste sig upp för att gå hem. Hjalmar Mellgren och Olle gjorde som vanligt sällskap genom hallen och ut på saluhallens gård på baksidan. Där stod alltid Mellgrens två bilar parkerade, den stora och den lilla. Stora var en grön lätt lastbil med sökarljus på taket, märkt med stora gula bokstäver över vackra fiskar på krossad is och hela pyramider av frukter och grönsaker i alla regnbågens färger. Förföriskt doftande bakverk och nyrostat kaffe. För att jag är så himla rädd att inte ens ska växa upp ett litet frö ifrån min lilla odling här. Det är så att... för fan gasa lite där, ja. Och så hur mycket vatten ska det vara? Jag vet inte, vad ska man stoppa för? Ska det vara i mitten på den där? Hur hög
rakt upp eller ja, det ska man stoppa ner fingret lite med vissa frön? Ja. Hur ska man packa jorden? Just det. Hur sitter jag och luftar jorden i det paret?